Tack. Oj. Sorry. Det var ju riktigt näst. Det var ju så här. Ja. Det var inte jag som sa att det här knappt kunde hända. Det kunde det. Fy fan. Fyra och sju i byarna. Ursäkta mig, men vart då SMHI? Den skiten går jag aldrig att rida. Herregud, vad dåligt skjut. Ska jag hjälpa dig? Ja, vänta. Kom. Kom här. Ha ha.